Hei og velkommen til Farming Simulator og Kutan. Og Kutan. Yes. Vi kjører med det introt. Yes. Skit sammen. Hva faen vil du da? Det er så jævla enkelt. Det er bare for at det blir olika hela tiden. Det er inte så noga. Nej. Roligaste introt ever. Ja, nu ska du vara tyst. Det är det, det är alltid en surprise att titta på våra snitt, hur introna och allting blir. Det var så. Ja, fem, det är 5 meter får faktiskt vara så. Yes, perfekt. Vi ska köra lite skog är det tanken. Men grabbar, jag bara, vi kör ett skogsavsnitt. Och så bara såhär, nej, inte en chef det här hos mig. Nej, jag ska... Anton ska sälja ull. Vad har vi sålt nu? Va? Har vi sålt nu? Men det är Tommy som håller på att sälja, vet du. Just det. Jag säljer lite av mig. Ja, Tommy han tar allt ifrån silo. Inte alls mycket har vi kvar. Och så har vi tagit lite extra så vi vill ha med toppen. Nej, jo. Och sen kör vi sågar. Så tanken var att jag skulle såga för hand för att vi skulle ha någon hålla igång det här. Vi får se. Men om Anton ska köra i skorpionen. Nu kör jag fel. Jaha. Ja, det är ett kvarter. Så. Vad gör du då? Jag köper in en lyxstolpe. Och ett hörn. Oj, långt. Fastnar jag nu eller vad fan händer? Han bara, du kommer inte längre. Eller, va? Okej. Okay. Nu har vi 19 000. Och då tickar det på så där. Ja. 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 Är det Tommy säljer något också, eller? Nej. Vad fan? Ja, just det. Det är ju jag ganska mycket en sån där. Va? Ja, nu har vi lite cash. Nu har vi ju snart råd med malpress. Spelet mår inte så jättebra just nu. Vad i helvete, flytta på din jävla bil. Tommy som var för bil. Nej. Han som har parkerat här. Flytta den där Kalle Anka-bilen. Oh shit, vad det lackar. Nej, jag vet inte vart den ska. Lägger apa för mig. Det säger hjulen står stilla och... Ja, det har det gjort för mig med det hela tiden. Och jätte... Hur stoppar man tåget nu? Man hoppar in i det. Ja, sen... Sen var det... Fort nu. Ja, vad fan var det? Var det typ någon sån uppåt pil eller något annat? Det var några andra knappar i alla fall. Ja, oj. Hopps. Det här går inte att spela med, fan. Så ja. Okej. Den här mätaren som är där uppe, jag vet att det är någon som har kommenterat vad det är för någonting. Men den är på typ 200. För mig. På kartan? Ja. Ja, det lägger som fan ibland. Den där får jag lägga där så länge och så får jag köra runt. Va fan, det är ju stort trä i vägen. Mm-hmm. Alltså, nej. Va fan, tryck in den här skiten nu då. Ja, jag ska fixa det och sen så måste jag nog starta om det här alltså. Är det här?
Det här funkar absolut inte att spela och filma, alltså det... Som du sa förut, att det är som en skridskobana. Mm. Man liksom bara glider fram och ser ju knappt vad som händer med skiten. Och när man står still då blir det svinbra, och sen så bara kör man lite bara. In med skiten bara. Nu hugger jag en tag in. Så där ja. Då återkommer jag alldeles strax. Mhm. Tekniska problem. Nu är vi tillbaks efter att jag har bytt nätverk och så nu håller han sig stadigt på 30 här. Fick du det att funka eller? Mm. Knasigt, alltså det är samma med nätverk egentligen, bara att jag bytte från 5 GHz till 2,4. Mm, men 2,4 brukar alltid funka bättre. Alltså? Mm, så är det på smäna. Femman sviktar ju som... Ja, jag vet inte. Nej. Den här vagnen ska jag flytta på, har jag bestämt mig. Så. Vad gör du Anton? Jag står och tuggar lite, jag väntar på att du skulle logga in. Ja. Men du har kaos här, ser jag. Mm. Gjort kaos med han. Där, nu är vi igång. Klämmer vi in här på ett litet hörn. Hur fan, lossna eller nu då? Oj. Jag har bönor i tåget nu och stannar till där borta. Ja. Men han vill ju fortsätta åka om inte jag håller på bromsen. Ja. Hur tömd den är då? Ja, men det är ju det här med att man ska trycka. Men jag tror det är typ någon pil. Någonting och en pil. Vänta lite. Vad var det moden hette? Loco. Ja, Lokomotiv någonting. Lokodrive eller? Ja. Jag kollar. Kolla, min bästa vän. Left controller or arrow down. Jag kör ju på... Då har du problem. Ja. Men nu kan jag ju trycka på tangentbordet i alla fall va? Ja, nu ska vi se om jag hinner bromsa i tiden. Jag fattar ju inte vilken... Det är ju innan den där. Det är som någonting i backen där. Det är som den här gula streck som är överallt. Mm. Är det det där? Jag tror det faktiskt. Kom igen. Ta tag in. Let it go. Let it go. Hej. Yes. Yes, vad skulle jag trycka på sen, sa ni? Left control och pil ner. Kommer vi upp här? Nej. Jo, sen bra, för du får ju den här cruise-grejen får du igång. Mm. Och när du har den av, när den inte lyser, då är det bara bromsa. Nu fick jag stopp på det andra tåget. Ja, men varför kan jag inte tömma? Jag vet inte var du är. Han står ju för fan på rälsen. Eller alltså... Jag tar bilen. Var är det någonstans? Andersen sjön.
Jävlar vad det går med bilen då. Se upp i nacken. Nej, se upp i backen. Tusen hål i nacken. Det tror jag att det inte är några poliser här inte. Oh shit. Oh, vilken stoppsladd. Från 100 till 0 bara på ja, en sekund. Väl, rimsen lär ju må bra. Okej, du kan vända tillbaks. Jaha. Jag är ju precis. Det, jag tittar på fel vagn. Jaha. För den andra jäveln upp, den ena, han lurade med vagnen som var näst längst bak, han öppnade sig. Ja. Men sen så låg den i längst bak. Ja, ja. Klurig. Vilken lurig fan. Kommer du komma hit istället och såka, Tobias? Ja, jag ser inte pengarna, jag har glömt att göra så. Jaha, här står det en traktor mitt i vägen. Ja. Mitt på... Mitt på rätt sätt. Huvudgatan bara. Mitt med släp. Ja, det är Anton. Tror jag. Kan vara. Annars skyller vi på någon... Ja just det, dit skulle jag ju. Kom hit och såga. Ja. Han skyller ju på någon dräng att han har ställt. Han bara, fuck ja. Jag tar det nu. Mm. Men vad fan han tar. Vad är detta? Spelar vi in nu eller? Ja. Ja. Och, hörrni, följ oss på Instagram. På Facebook. Och kolla upp precis, eller precis förut. Precis förut. La upp en bild faktiskt att vi gjorde avsnitt. Då får man reda på lite sådana grejer. Och så blir lite bättre på att lägga upp vad vi kanske gör på fritiden. Här så man får se vad vi gör. Jobbar jag. Ja. Ja, Tommy är hos Anton nu och jobbar eller? Mm. Mm. Vart ett tag. Ja. Skönt. Mm. Tårta fick han idag. Jaha. För kvinnornas... Ja. Ja, det var en som fyllde 50. Ja. Hoppas jag kan göra en snygg entré. Jag tänkte flyga upp till det. Tar du bilen eller? Ja, oh, jäklar nu flög jag. Ja, fan har hänt med den här Tobias? Jag tror lastbilen är full alltså. Va? Vad fan, du har ju en kvist kvar, du får ju fan... Men aggregatet. Jag har en kvar. Ja. Ja, men försvann den. Ja, eller vad fan hänger den upp och ner för? Du har några småtingar kvar. Nu är han slut. Jaha. Jag får väl ta in sista pinna. Brännmålsrack, kasta en boll åt mig. Men. Vad är detta? Tobbe. Kolla bortåt nu, backen ser. Ja. Åh! Ja, där. Snyggt. Oj. Rullat iväg. Alltså, asfula tutan har vi. Eller det låter så när man går ur bilarna. Vi vad? Är den där menar du? Ja. Jaha. Ja, det är den med låten. Är det du? Den är full nu. Men vad händer om den är... Om det är... Hur mycket hade han? 5% i storage, eller vad var det? Vad sa du med? Den här fleece-tuggen. Han hade ju ett visst antal... 4000, va? 4000.
Om det fylls på för mycket, vad händer då? Jag vet inte. Jag tror bara det försvinner, men nu när vi har bandet så tror jag det är 6 och 3 som med bandet som ryms. Får vi ta långt ner andan? Jag känner ju ingenting på det. Tänk över fan ekonomiskt. Jaha, nu tar jag upp lite skit. Traktor på mitt på vägen. Ja. Det var jag också skylla på Anton faktiskt. Men Anton, du kunde ju köra 2 meter. Nej. Anton la dig över bandet. Skulle vi sälja förresten eller bunkra? Nej, jag tror det var ganska bra pris va? 289 så säljer vi för fan. Det är, kör på va? Cashflow. Jaha. Jag får ta hand om ditt lilla problem här. Mm. Lite närmare. Hej och välkommen till Tobias fixa och städa företag. Och Tommys flytta traktor företag. Mm. Vad sa du Anton förresten? Det är lite närmare. Jag ställer mig närmare. Smack. Jag ritar ner dem. Mycket fick vi in där? Jag ser inte pengarna så att jag vet inte. Jag orkar inte logga in. Typ 30 000 eller? Åh fy fan, vad pengar! Jag tror vi hade 46 förut och nu har vi 76. Men du sjönk det så här 267 och tickar uppåt nu på fleecen istället. Förut var det 89 eller vad det sa. Åh jäklar, bara måter in. Åh herregud. Oj, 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 jag har fastnat. Oj, oj. Flistugen har mig. Flistugen har mig. Åh, åh. Åh, åh. Ja, och där fick... Vad fan? Buggar fast i flismaskinen. Nu måste jag fixa den här innan vi... Skitiga rutor på lastbilen. Ja. Så får vi tvätta han. Casher på fler ställen tror jag. Nu får du lugna dig lite Anton, ska jag bara backa dit nu. Hör det. Inte för att jag vet om jag är bra. Den där, det låter så fel att den där har den där tutan alltså. Mm. Det där borde räcka. Jaha, mitt i trä. Ja, jag kör. Har vi 30 000? 76. Förstår om vi skulle köra en stream med bara fixa träd. Vad vi skulle ha råd med Scorpion King sen, alltså. Mm. Alla tre av varsin bara matar in. Varsin... Och ett aslångt band till storage. Det skulle vara ascoolt. Varför? Mm. Kamera. Nu får vi akta oss. Kommer långtradaren. Ja, men jag hörde en liten anke som kom. Handtag, framtag, klapp eller kiss eller långtradare. Eller munkavel. Långtradare. Vad gör du? Tommy, du glömde släpet. Vad fasen är... Jag försöker hitta tutan. Jag tryck av den. Jag bara såg det komma där borta och så bara släven stannar kvar, bara, vad fan hände? Nej men Anton, nu kommer du vara i vägen. Men byt sida då. Men då byt sida. Det är du som får byta sida. Du får höja den där nu, höj armen, höj armen, nej höj armen. Ja, nu nej men igen. Nu, håll där. Håll där. Så där, ja. Nu, det här är arbetssäkert. Ingen som arbetsmiljö... Ja, inte där! Jag fångar den! Åh oh, nej, stack. Men det är ju 2 meters. Det orkar jag ju inte. Jag vill inte ha med. Det går bra. Vart är du? Där borta.
Ja, men vi säger så. Ja, vänta, vi ska bara se om Tommy kan klara sig att ta sig fram. Jaha, det var därför jag skulle höja. Ja, precis. Ja, inte för skojs skull. Nej! Vad fan? Upp! Kör på bara Tommy, för fan nu. Välten liksom. Det är så är jag. Snyggt. Kanske lite långt in mot den, men det... Vi fixar det. Vi kan inte höja mer, men vi kan dra in den lite. Sådär kan vi göra. Så. Ja, nej men... Då får vi tacka för oss för det här avsnittet. Ja, vi kanske kör mer skog, för det tjänar man ju jäkligt bra på. Ja, om det är bra pris, ja. Annars så har vi ju ett storage som vi kan... Mm. Varför satte vi... Varför skulle vi ha storage på halvvägs för? Det var ju du som... Nej, det var ni som sa att vi skulle sätta där halvvägs. Och så satte jag ute på stream halvvägs för att vi skulle ha ett halvvägs. Det var ju för att det skulle gå undan om vi skulle köra andra skogen med. Ja, precis. Precis. Är du nöjd med svaret? Ja. Vi hörs och ses i nästa avsnitt. Det var en som vågar köra 3 meters. Det ser jag på den här längden. Hej då. Hej då. Hej.